rekommendera er förening att börja spela mini beach. Det är en första introduktion till beachhandboll. För barn kör vi mindre spelyta, kortare matchtid, men alltid två set. Sen avslutar vi, eller börjar, alltid med shootout, för det är en jätteviktig del i beachhandboll. Laget får 2 poäng när det gör 360 eller inflight. I minibeach tränar vi på detta och vi är snälla i bedömningarna. I minibeach använder vi den här greppbara golcha-bollen. Eller använder vi en liten nolla, den här duo-soft-bollen som är väldigt mjuk. Mindre kroppskontakt och försvarsspel bygger på block och att vara mellan boll och spelare. I minibeach behöver målvakten ingen avvikande tröjfärg. Utan målvakten följer med upp som en extra spelare för att skapa 4-mot-3 spel. I beachhandboll så byter vi på varsin sida av spelplanen och byten får ske mellan målgårdarna. I beachhandboll för yngre ungdom så får specialisten inte 2 poäng. Och det är för att vi vill undvika att den tar alla avslut. Men också att den spelaren ska fortsätta att träna på 360 och inflight.